Hej och välkomna hörni. Det är den 28 november 2022, klockan är 15 och vi har 30 minuter makro och finans framför oss. Och med mig, precis som vanligt, Martin och Olof. Hallå på Hallå er. där. Hallå där. Tjena, tjena. Vi har en minst sagt späckad vecka framför oss och vi ska försöka guida er igenom vad som är viktigast. Och jag ska starta som vanligt i det så kallade makroträsket och tänkte faktiskt börja med och kort reflektera över Riksbanksbeskedet då som ju kom i torsdags förra veckan. Ett ganska sömnigt besked får man väl i och för sig säga. Väldigt små marknadsreaktioner. Precis som väntat så höjde Riksbanken med 75 punkter och signalerar fortsatt höjningar i närtid, men inte så mycket så. Enligt deras egen räntebana så ska vi upp till 2,84% i styrränta och vi ligger ju idag på 2,5%, så det är alltså inte så mycket mer höjningar att vänta enligt Riksbanken. Vi ligger kvar med vår prognos på en 50-punktershöjning nu i februari och sen är toppen nådd. Och sen som ni ser också här, den lila linjen framför er, så räknar vi då med att man kommer börja sänka räntan under ungefär ett år. Och där sticker vi ut lite jämfört med många andra bedömare och också jämfört med Riksbankens prognos då, som är att man kommer ligga kvar på den här räntebanan under flera år framöver. Jag tänkte väldigt kort ge highlights från rapporten i förra veckan och diagram nummer ett, vad som verkligen är viktigt för Riksbanken, långsiktiga inflationsförväntningar. Ett bekymmer är att det är svårt att mäta och det gäller i synnerhet i lilla Sverige. Dels så finns det att man frågar människor, specialister, penningmarknadsaktörer, sådana som mig själv, vad tror ni om inflationen framöver? Det är den röda linjen. Ja, den har gått upp lite, men faktiskt inte så jättehög givet hur hög den faktiska inflationen är. Sambandet är ganska tydligt. Även långsiktiga förväntningar brukar stiga mycket när faktisk inflation går upp. Så de är ganska muted ändå, strax under 2,5%. Tittar man på de här marknadsförväntningarna då som är på obligationsmarknaden och då är det 5 år om 5 år. Det är verkligen långsiktiga förväntningar. Ni ser, de har ju verkligen sjunkit ner i källaren och ligger nu inte högre normalt utan faktiskt under 2%. Ingen fara och färde kan man ju tänka sig då helt enkelt. Min andra favorit-highlight-chart är denna. Jag måste visa den, det är lite tvångsmässigt. Osäkerheten i ränteprognoserna. Ni vet ju det, Riksbanken själva är ju inte sena med att påpeka detta och gjorde ju faktiskt för några år sedan en utvärdering om att man kom fram att man var sämst på att göra ränteprognoser. Sämre än de flesta andra på marknaderna. Här visar osäkerheten. Som ni ser om några år så kan vi ha en styrränta mellan, någonstans mellan plus 6 och minus 1 ungefär. Men snittet är där på 3% då, det mest förväntade. Den chart till sist som fick mest uppmärksamhet, då får vi gå till diagram 43. Det var det här alternativa scenariot där det kan ju vara så att inflationen inte kommer sjunka tillbaka så som är huvudprognosen enligt både Riksbanken och oss. Utan att inflationen blir mer stubborn, det är den röda streckade linjen här, ligger kvar på 4% ungefär i slutet av nästa år. Om det blir så kommer Riksbanken göra så som ni ser till höger här, den ljusblåa streckade linjen. Då kommer de inte nöja sig med 3% eller knappt 3% styrränta utan då kommer de höja till någonstans 4,5%. Om de höjer räntan till 4,5% så kommer de få en inflationsutveckling som är den ljusblåa streckade linjen till vänster. Så då kommer man att trycka ner inflationen väldigt enkelt. Det är ett scenario man har. Man har inget scenario på lägre inflation, vilket förvånar mig lite. Men det visar ju ändå lite reaktionsfunktionen här. Om vi får en liksom förvånansvärt hög inflation så kommer man då agera med att höja räntan mycket. Inte så förvånande kanske. Däremot så, apropå inflationen, så kom vi också förra veckan OECD med färska prognoser och ett av de mest intressanta sakerna i OECDs rapport tycker jag var det här med att man hade en fördjupning och försökte förklara då inflationsutvecklingen i olika länder med utbud och efterfrågan. Och det är alltid lite lurigt, men det finns en metod som man började göra i USA där man tittar helt enkelt på och klassar de olika komponenterna i KPI om de går åt samma håll med en chock.
både priser och volym utvecklas åt samma håll, då är det en efterfrågechock. Om de går åt olika håll så är det en utbudschock. Så klassar man det. Och så kan man dela ut då helt enkelt inflationen i utbuds- och efterfrågerelaterat. Och det som är intressant för Sverige, som vi kanske ser längst ner i mitten här, är att det är väldigt mycket utbud och väldigt lite efterfrågan som driver inflationen. Och man nämner faktiskt i OECD-rapporten just Sverige tillsammans med Danmark och Korea som de länder där det verkligen sticker ut mycket utbudsdrivet. Så väldigt lite efterfrågedriven inflation i Sverige. Intressant och lite underdiskuterat tycker jag ändå i Sverige. Och det här är viktigt därför att om det är då bara utbudsdrivet, då är såklart penningpolitikens åtstramning är ju inget vapen mot det, utan då ska man börja vänta och se så kommer det här klinga av. Så därför är det här viktigt helt enkelt. Yes, det var det om förra veckan hörni. Vi går vidare lite raskt och kollar på den här veckan som kommer. Imorgon så släpps KI-barometern, sentimentet, ni vet hur står det till där ute bland företag och hushåll. Och då tyckte jag den här var lite passande att visa. Det är ju, hushållen är ju som ni vet väldigt deppiga då, om man får gå tillbaka till tidigt 90-tal för att hitta lika deppiga hushåll. Och det som är intressant här, det är då vad hushållen specifikt tror om sin egen ekonomi om 12 månader. Och det är uppdelat på män och kvinnor. Och som ni ser här då, ett väldigt typiskt resultat. Nästan alltid så är männen mer optimistiska om ekonomin. Men just nu då så är det faktiskt något unikt att männen är mer deppiga än kvinnorna. Och det har ju aldrig hänt tidigare, åtminstone inte sedan 1996 va. Så det är lite spännande. Varför är det så? Det vet inte jag. Kanske har ni bara förklaringar till det. Möjligtvis är det höga dieselpriset som tynger män mer än kvinnor, vad vet jag. Hur som helst, det håller vi koll på imorgon då bland annat. Utöver detta så släpper vi också på onsdag, ni vet, den här transaktionsdatan från Swedbank Pay, och det är också lite fokus nu. Hur gick liksom Black Week och Black Friday-försäljningen? Det kommer vi ha data nu på onsdag då, fram till och med i lördags. Det har ju varit en, ska man säga, lite hygglig trend ändå de senaste veckorna att det fortsätter inte sjunka. Men den stora bilden med konsumtionen är ändå de senaste 6-7 månaderna att det trendar nedåt. I övrigt då i veckan så är det, om man blickar ut utanför Sverige då, så är det ju två saker i fokus. Nummer ett, på onsdag så får vi flash-estimatet för inflationen. Och det är då för november månad då, så det är fantastiskt tidigt den här datan kommer. Allmänt sett så kan man säga att headline förväntas sjunka lite från 10,7 i oktober till 10,4. Kärninflationen förväntas ligga kvar på 5%. Det här är väl ingenting som kommer få ECB direkt att slå av på takten, va? Utan fortfarande ser det ett högt tryck där ute i ekonomin. Jag tycker mig också se tendensen nu faktiskt att lönerna stiger i Europa. Så jag tror inte den här just spotinflationen kommer vara superviktig för ECB-beskedet på, i december. Ursäkta. Slutligen då, sysselsättningsrapporten, det absolut viktigaste för finansiella marknaden den här veckan, såklart viktigt för Fed. Kommer vi få se den här inbromsningen på arbetsmarknaden som alla har pratat och på något vis väntat på länge? Än så länge så har inbromsningen inte riktigt kommit faktiskt, utan fortfarande ganska god takt på till exempel sysselsättningstillväxten. Det som förväntas nu är 200 000 ökning. En arbetslöshet som ligger kvar på 3,7%. Frågan är om det här så att säga, är tillräckligt för att Fed ska slå av på takten. Konsensusvyn där ute är fortfarande att de bara höjer med 50 punkter nu i december. Men det finns många som fortfarande räknar med 75 punkter. Så viktig siffra helt enkelt för Feds besked om ett par veckor. Yes, Martin. Tack så hjärtligt. Jag ska börja med att säga det. Ni som lyssnar, har ni frågor, ställ dem. Ni har en chattruta längst ner, bara skriva dem så försöker vi ta det lite på slutet. Jag ska ånga på lite grann och försöka göra en kombo idag. Försöka ta den stora med den lilla bilden och så har jag en slutsatsbild på slutet. Den här bilden vill jag gärna återkomma till, vad vi är i diskussionen. Jätteviktigt. Det är skillnad ibland på den ekonomiska cykeln som alla vet att den bär hän och vad marknadscykeln är. Jag vill fortfarande hävda då att börscykeln har nått sin botten och passerats första veckan i oktober och härifrån är det långsamt uppåt. Så det kan vara lite dissonans när man
hör på saker och ting. Här får man ju dock ett intryck av att det svänger väldigt mycket upp och ner. Och det gör väl kanske det lilla, men jag skulle verkligen vilja lyfta fram en bild som jag tycker illustrerar vad vi håller på med just nu väldigt väl. Det här är två stycken grafer då som visar personlig konsumtion då, eller konsumtion i USA. Det är ju likadant i resten av världen. Och vilken röra det blev i samband med covid. Det här räknat på i miljarder och den går tillbaka till 2015 till vänster. Och så ser ni den lite gulprickiga är trendlinjen. Vad som hände då, det är då till vänster, köp av gods. Vi blir inlåsta, vi är hemma, vi har pengar, vi får checkar, vi köper prylar. För vi kan inte gå på restaurang och vi kan inte gå på bio. Och det blir jätteobalans. Men sakta men säkert så går det tillbaka till trend. Det är det som sker. Va? Det är inte så extremt spännande. Motsatsen då, spegelbilden, det är ju då köp av konsumtion om man så säger. Självklart dyker kraftfullt men gradvis så kommer man tillbaka till trendlinjen. Exakt samma bild skulle man faktiskt kunna göra på BNP. Vi kommer komma tillbaka till trendlinjen. Kanske lite lägre än innan covid, men det är så det är. Och det här är liksom en post-covid-bubbla som vi är inne i. Och det här kommer ebba ut. Så det gäller att ha liksom perspektivet klart för sig. Att man kan ju uppleva det som att det är otroligt mycket svängningar. Men det beror ju bara på hur man mäter. Man mäter från år till år. Men över tiden så är det de här strukturella krafterna som spelar roll. På kort sikt så har det också varit extremt. Bara en påminnelse, jag pratade mycket om det här tidigare då, hur mycket doping det har varit inne i systemet. Och den gula delen av den här stapeln visade oss fiskalt underskott eller fiskal doping då helt enkelt. Sänker skatter och annat och de blåa då monetär stimulus checkar i klartext. Och det var ju bara helt sjukt mycket. Kommer ni ihåg USA? De fick ju 5 000 miljarder dollar på ett år i checkar. Det är 25% av BNP. Det är väl klart att man köper prylar och inte kan gå på bio. Så det är ju det liksom som är grundorsaken. Det här är ju sakta men säkert på väg att ebba ut som ni ser rent systematiskt. Och nästa år så är det egentligen ingenting att prata om utan då ser ju stapeln ut den sista här ungefär som det gjorde innan coviden. Så återigen, vi kommer ju tillbaka i någon form av normalläge här sakta men säkert. Det tar ju lite tid men det är ju så det funkar. För alla monetarister då som hakar upp sig då på mängden pengar i systemet så kan man ju då ta fram de här två graferna som också visar då på sambandet då mellan money supply M2, årliga förändringar, den gula linjen, vi ser den går rakt upp i taket och sedermera 12 månader senare inflation, den blå linjen. Och då ser ni till vänster G4, de stora ekonomierna. Och till, för USAs del då som självklart dominerar G4 också till höger. Så med alla mått mätt också för alla då som är monetarister kan då trösta sig med att inflationen är på väg rakt ner i backen. Och jag väntar också på att Riksbanken ska göra en prognos när den visar hur de underskjuter sitt inflationsmål och vad de ska göra då nästa gång. Så det blir väl QE igen då. Och det är sådär. Centralbankspolitik är ju politik, det vet ni. Jag måste ju säga det som är politiskt korrekt. Så det där är viktigt att bära med sig vad som händer, det här med mekaniska och i kontexten då så kan man till exempel titta på flash-PMI:erna som kom då förra veckan. Det här är då den här flash-PMI-priskomponenten, vad som har hänt nu. Man kan ju mäta index, men det här är då från toppen. Och då ser ni att det är ner 10-15%, både då i USA, UK och Europa. Så det är på väg att rulla över, så budskapet bara förstärks. Så det här har jag tjatat om jättemycket och alla andra också. Och det gör ju liksom det att sakta men säkert, och inte bara sakta men säkert, så priset i sig, om man tittar på ISM, den komponenten är nere under 50%. Och lagersituationen då i förhållande till leveranser. Då. Det var jättemycket lager här under covid. Det blev inte av med grejerna. Det har ju då blivit på andra delen. Så att nu har man ju nästan korsat de här linjerna. Så det ser ju fortsatt bra ut. Så det, inflationen kommer ju braka ihop. Och det är ju min grundtes. Så det är det som kommer att vara drivande på marknaden. Och det har ju börjat märkas också. PPI, den är negativ då. Producentprisutvecklingen då i Kina. USA har ju gått från en topp då på 20. Och den här linjen slutar ungefär på 10 och den kommer ju också sakta men säkert att gå ner. Då landar vi återigen då i absolut viktigaste grafen. Glöm bort allt jag sagt under hela hösten här. Bara kom ihåg den här bilden. Det här kommer vara drivkraften för hela nästa år. Om amerikansk inflation bara ungefär går ner till 3% som konsensus beräknar kommer det vara helt drivande för allting. Kommer vara drivande för synen på världsekonomin. Tillväxten, vad centralbankerna ska göra och vad valutan kommer ta vägen. Och jag tror det här bara kommer kicka in gradvis. Åtminstone det första halvåret kommer vara helt dominerande rent tematiskt och kommer att tvinga in fler på banan. Och i nästa steg då så är det en större bild ändå. Att tittar man idag då till vänster här hur centralbanken i USA då ska höja sin styrränta så räknar man ju då med 5 och 10 då en topp. Och så nästa jul den här lite svarta linjen som ni ser.
så ska vi vara nere på 4,70 och jul om 2 år, då ska vi vara nere på 3,70. Själv tror jag att det kommer gå mycket snabbare ner och mycket brantare också. För det är inte så starkt underliggande. Och det kommer ju också ta med sig hela räntekurvan här illustrerad av den amerikanska 10-åringen som nu står och hackar på 3,70. Men jag tror att den här kommer gå mycket raskare ner, för det kommer också då vara en drivkraft för hela spelet. Och det leder mig då in på aktiemarknaden. För det här är lite komplext då. För det är faktiskt precis alldeles så som alla säger. Det ser inte så jättebra ut. Nej, det gör det inte. Tittar vi då för USAs del som är proxy för världen, skulle kunna vara Europa också, så kan man då se då att de här staplarna är då lite knasiga. 2020 uppe till höger visar då en nedgång på 14% under covidåret, och sen då i fjol tack vare alla checkar var det upp 50% vinsterna. Och i år så ska vinsterna upp ungefär 6 och nästa år ungefär 5. Det är ju jättedåligt. Ja, det är det. Det brukar ligga kring 10. Och där nere, den här linjen försöker illustrera hur mycket vinstprognoserna brukar förändras över ett kalenderår. Och då ser ni att den ligger under nollstrecket utom i fjol då det gick upp 25%. Och nästa år så är det ganska rimligt att det blir lägre siffra. Så det kommer vara svag vinsttillväxt som en reflektion av att underliggande BNP är dåligt. Ja, så är det. Och tittar man sen och gräver i detaljerna, framförallt för USAs del men även Europa då, så är det ju då energisektorn, oljebolagen som har hållit upp det här och pratat om många gånger. Och i USA då så har ju vinsterna stigit då i fjol 110% och i år ska de upp ungefär 150%. Men nästa år så väntar man ingen vinstökning alls. Det är därför det underliggande blir så hiskligt svagt i USA. Det blir inte så mycket, utan det är de andra sektorerna som får driva det där lite grann. Och det är ju inte så där jättespännande. Men ska man ändå göra en ansats, den här är jätteklurig den här bilden. Den här visar då förväntad vinstutveckling per kalenderår i de olika sektorerna. Jag har tagit bort energi, det går ju inte, det är 150. Och utilities med kraftbolag, det har vi ju inte här. Och real estate och så domestik. Då ser ni till vänster här. Den enda stapeln som har högre vinstutveckling än index S&P, den blå stapeln längst ut till vänster, det är industrials. Sen är det då S&P på 5% och sen alla andra sektorer är lägre. Det är 4, 3, 3, 3, 2. Det är tech, materials, healthcare, consumer staple, discretionary, bla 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 och så vidare. Men det intressanta som jag försöker illustrera med de här pilarna, de svarta pilarna, det ser lite kladdigt ut. Men det är nämligen att consumer discretionary-stapeln som är minus 30 år ska upp 36 nästa år. Här sker den stora svingen. Och communication service som då är ner 14 i år ska då upp 10 nästa år. Och financial som är ner 10 år ska upp 14. Och då är det, vad är då consumer discretionary? Ja, domineras helt av Amazon. Sen är det Tesla, Home Depot, Nike som ni känner. Och communication service domineras helt av Google. Så det gör det att det handlar egentligen, som ni hörde, det handlar väldigt mycket om de här nya techbolagen och hur de klarar av att hantera den här situationen som de är inne i. Och vad man då kan tänka sig där. Och det gör ju det att tittar man då på de sektorerna då till vinsttarget, alltså om målkurserna är, så ser ni det att de blåa staplarna här, det är precis det jag har pratat om. Det är consumer discretion, alltså då sällanköpsvaror, communication service som egentligen då är Netflix och Amazon, och sen vanliga techbolag. Det är det som är till vänster om S&P. I övrigt gammal industri då är inte så jättespännande. Och sista bilden, det blir då att om vi lägger ihop det här, så vi lägger ihop då ett scenario med sjunkande vinster eller låga vinstutveckling och kanske lite lägre vinster, kan då börsen gå upp? Och då är mitt svar ja. Och den här har jag visat tidigare då, men det handlar om diskonteringsräntan av de vinsterna som finns. Så till vänster den grafen som ni ser då, då ser ni att när avkastningskravet i början av förra året var ungefär 5% för att räntan var kring 2. Då var P-talet, ja det var ganska högt, det var kring 23, det var fair value. Och sen under sommaren så gick räntan upp till 4 som ni ser i mitten av svarta ringen. Då gick också fair value på värderingen ner till ungefär 20 och nu ligger vi mellan 3,5 och 4. Och då är vi på den lila ringen och då har vi ett P-tal som ligger kring 16. Och min tes, det är då de röda pilarna. Att jag tror ju då att 10-åringen ska ner, som ni ser längst, pilen längst bort till vänster. Det innebär att fair value, avkastningskravet, kommer gå uppåt mot vänster mot den svarta ringen, vilket i sin tur motiverar att värderingen rent matematiskt på börsen kommer att gå upp längst till höger. Den blåa linjen visar 10-årigt genomsnitt, den gröna prickiga linjen 5-årigt genomsnitt och den ska upp därifrån.
Så jag tror att börsen kommer stå betydligt högre även om vinsterna inte kommer stiga tack vare att räntorna sjunker nästa år. Med de orden lämnar jag över till mäster Olof. Du ska ha tack, Martin. Och jag knyter snabbt an till det som Andreas var inne på tidigare här, nämligen OECD. Och OECDs syn på Sverige då, jo, de ser en tillväxt i år på ungefär 2,9%. Det är första andra halvåret som Ukraina-kriget har börjat bita här. Första halvåret var förhållandevis okej. För Swedbanks del så tror ju vi på en tillväxt på innevarande år på 2,7%, något lägre alltså än OECD. OECD förväntar sig dock att tillväxten faller nästa år, att vi då har en minustillväxt på minus 0,6% för att sedan då stiga 2024 med strax under 2%. Och så där ser det ut hos de flesta prognosmakare. Hyfsad tillväxt i år, minustillväxt nästa år, skiljer sig ganska mycket mellan olika prognosmakare, mellan minus en halv till minus 2%. För att då börja växa igen 2024. Och samma sak, eller samma syn har även då OECD på den globala tillväxten. Runt 3% i år, drygt 2% nästa år. Det växer alltså. För att då växa ännu mer med 2,7% 2024. Så att det är ju framförallt Europa här i Sverige då som vi får en mer kraftfull nedgång nästa år. I centralbanksvärlden fick vi en ytterligare höjning, en överraskande stor sådan från Nya Zeeland som tryckte till med en trippelhöjning som det numera heter då, 0,75%, och det drog upp styrräntan där till 4,25%, vilket då är 14 års högsta. Jag har ju svårt för det här med trippel- och dubbelhöjningar och så vidare. En gång i tiden så höjde ju Riksbanken med lite vad de ville, men nu har man på något vis snöat in att det ska vara 25 som är läge och så blir det dubbel och trippel och alltihopa. Jag har sett dem både höja och sänka räntan med 0,1 och så vidare. Men det var då det, och framförallt höjde man ju med 100% ett tag också. Andra tider. Som ni kanske märkte så utelämnade jag Kina här i de globala nyheterna. Det är faktiskt för att jag nästan ägnar ett helt avsnitt åt Kina idag. Och anledningen är naturligtvis då att covid-smittan ökar nu dramatiskt. Kina hade ju hoppats att slippa återkomma till de här bilderna som vi körde. Och som också var anledningen till att vi började med de här sändningarna en gång i tiden. Men nu går smittan snabbt fram i Kina. På den här grafen ser det då ut som det är ungefär 25 000 nya fall om dagen. Faktum är att jag har legat över 30 000. Och det här har då lett till omfattande demonstrationer som från början då riktade sig mot covid-nedstängningarna. Men nu då, sista dygnen, faktiskt har man börjat höra protester mot såväl regimen som mot Xi Jinping då. Och det ställer ju de här protesterna i ett betydligt allvarligare sken. Och det har gjort då att många ögon nu riktas mot Kina. Ni kan se här då på högersidan hur tunnelbanetrafiken, framförallt då i Peking eller Beijing, faller nu ganska kraftigt som ett resultat av nedskärningarna. Det här kan ju dock få någonting gott med sig. Faktum är att tillväxten i Kina har ju överraskat på nedsidan hela året. Kineserna själva hade ju satt upp 5,5% som tillväxt för det här året. Det kommer de inte att nå, utan snarare någonstans kanske mellan 3-3,5%. Och den lägre förväntade tillväxten i Kina har ju då satt ett tryck neråt på många råvarupriser. Jag har ju såväl Andreas som Martin varit inne på flera gånger. Och det skulle ju då kunna innebära att inflationen faller tillbaka snabbare än vad många prognosmakare har. Det här är någonting som jag kommer följa framöver och återkommer med det, till det med några grafer i slutet som sig bör. Tittar vi på börserna då, Hongkongbörsen. Tog jag som ett exempel idag, så har ju den handlat lite halvtaskigt hela sista halvåret egentligen. Hade i och för sig en hyfsad uppgång här i november. Men på den högra bilden här så ser ni då hur Hongkongbörsen har agerat de sista 24 timmarna. Och när de här protesterna så att säga började dyka upp i media, då föll Hongkongbörsen med faktiskt nästan 4% över dagen.
Sen återhämtade den sig och stängde väl ner drygt 1,5% då. Men det här är någonting som vi måste bevaka framöver. Vad som också påverkas av tillväxtutsikterna i Kina och därmed då oroligheterna i Kina, det är oljepriset som var nere och touchade $80 per fat här sista dygnet. Har smugit upp lite granna sen dess, men det är faktiskt de lägsta oljepriserna som vi har sett hela det här året. Och det kan ju då i någon mån balansera de högre gaspriserna som jag återkommer till. Andreas gick ju igenom lite vad som hade hänt i Sverige efter riksbanksbeskedet. Jag kan bara konstatera att åtminstone de korta räntorna, såväl tremånadsräntan i form av fras september då på vänstersidan som tvåårsräntan, de har inte rört sig speciellt mycket, och beskedet var ju också förhållandevis förväntat. Var väl en fjärdedel av alla respondenter som kanske då gissade på att man skulle höja räntan ytterligare med 4 höjningar då, eller 100 punkter. Men det landade då ganska väl i räntemarknaden. Inga stora förändringar, även om det var ett visst tryck uppåt då på den tvååriga obligationen, men inte i någon större omfattning. Däremot långa räntor, här i form då av tioårsräntan, de har ju gått ner ganska ordentligt. Faktum är att en svensk tioårig statsobligation har gått upp, eller gått ner nästan 0,45% eller 45 punkter. Drivna då framförallt utav den amerikanska långräntan som också går ner ganska ordentligt. Och det kan man då koppla ihop kanske lite till Martins resonemang. Men som sig bör, de amerikanska räntorna är ju globalt ledande, sätter kompasskursen för många andra utvecklade obligationsmarknader, och det har säkerligen spelat då roll för den svenska nedgången också. Börsen då sista veckan, ja, men den är ganska motståndskraftig mot det mesta, ligger kvar här på ganska höga nivåer, flörtar med 2100 hela tiden. Man har väl att se fram emot på börsen då. Dels är det globala indexomviktningar här i november-december som kan komma att påverka. Och sen börjar man redan viska om de här PPM-pengarna då som ska betalas ut till fonder och annat som ska placera dem i början på december. Det är inte jättemycket pengar den här gången. Jag räknar med kanske 6-7 miljarder som ska in på den svenska aktiemarknaden. Och på valutamarknaden har man ju också då börjat titta på det här. En hel del av de här pengarna ska ju då växlas över till andra valutor för att köpa utländska aktier. Det brukar ju försvaga kronan under samma period. Det här får vi väl återkomma till. Men en ganska pigg börs får man nog ändå säga. Kronan fortsatt volatil. Inga stora nyheter mot euron. Det ligger runt 10,85-10,86. Det rör sig mycket i rangen, men det är inga, så att säga, man kan inte prata om någon trend direkt. Däremot dollarn har fortsatt att försvagas, och i morse kostade en dollar 10,37. För några minuter sedan låg den återigen på 10,40. Men dollarförsvagning har vi allt haft i veckan. Gaspriserna, de ligger också tryckt i rangen, även om de ligger i den övre delen. Det har rimligtvis att göra med att Gazprom, det dominerande gasexportbolaget i Ryssland, hotade med att stänga av gasleveranserna via den sista pipelinen som går in till Europa via Moldavien. Och det här fick gaspriserna att röra sig uppåt under veckan. Och inom EU har man också börjat diskutera, faktum är att man har lagt fram ett förslag om ett pristak på gaspriser när det stiger över vissa nivåer. Det här är ännu inte hugget i sten, så jag ska återkomma om det här. Och det ska då, är då tänkt att ta hand om de här onaturligt höga topparna, varav ni ser då en på den här bilden. Slutligen, för att återkomma lite till Kina, så valde jag att titta på priset på kinesisk järnmalm och hur det handlas då på Singaporebörsen där. Och där kan man se att priset har faktiskt gått ner då 40% på 8 månader. Beror till stor del på ett mindre kinesiskt byggande, men också då på halvtaskiga tillväxtutsikter som då inte ger något stöd för ytterligare byggande.
Det var det från min sida, och därmed lämnar jag tillbaka ordet till Andreas igen. Varsågod Andreas. Stort tack för det, Olof. Spännande också med råvarupriserna och inklusive järnmalm. Det blir spännande 2023 att följa, och också om Martins prediktion här på fallande inflation så tydligt kommer slå in. Det är spännande. Vilket för övrigt också är vår faktiskt officiella prognos, ska jag säga. Att vi räknar tydligt med att inflationen i Europa, Sverige och USA kommer falla ner snabbt under nästa år. Så spännande minst sagt. Hörrni, en del frågor har kommit in här idag. Framförallt till dig Martin på börs. Och du var inne på det här själv, men kanske om du kan utveckla lite och vara kanske mer specifik. Du har ju liksom två krafter här på börsen. Dels då såklart lägre vinstestimat, då får man förmoda nästa år med fallande BNP och sådär. Men också det här med att de har slått upp på fallande räntor då. Så här, hur stora är de där faktorerna om man ska... Det var någon fråga här till exempel. Säg att vinsterna går ner med 10% och så faller amerikansk 10-åring från 4 till 3. Är det liksom good enough för att börsen ska stiga på, eller vad är liksom känsligheten där? Ja, just, i det här läget har vi i konjunkturen, då vinner räntekänsligheten. Det är ju en trekomponentsekvation. Det finns ju riskpremien också. Det bara utgår från att den är permanent. Men det är klart, för kriget i Ukraina är väg åt helt fel håll och så vidare, då stiger riskpremien, då sjunker allting. Men om man bara ska dra någon form av slutsats mellan de här två faktorerna, ränta, långränta, diskonteringsränta och vinstprognosen, så är det räntan som vinner i det här läget, för alla är redan rätt väl inställda på att det blir låg vinstutveckling. Så att P-talet ska upp, och vi kommer ju som sagt när vi är i en normaliserad värld. Vi säger om 2 år, då kommer P-talet ligga kanske närmare 18-19, det får vi nog räkna med faktiskt. Så det är ett par tre enheter, och det är 20-30% utan någon vinstutveckling. Yes. Tack för det Martin, och ja, tiden går alltid fort när vi har så här kul, så att vi får väl stänga butiken för idag. Och tack till er som har tittat och lyssnat, och hoppas att vi ses nästa måndag. Hej då! Hej då!